Nej men tjena. Vad är det för dag idag då? Jag tycker om att säga på de här GTA-videoklippen. Säga vad det är för dag. Det är en tisdag idag. En tisdag. Det är fint det. Jag gillar det. I like. Så, vad ska vi åka då? Jag tänkte åka mot M. Michael står det för. Ja. Ett uppdrag åt mig själv. För jag är Michael. Vad är ni idag då? Ni har fortfarande inte skrivit så mycket i kommentarerna. Skriv mer i kommentarerna. Vi måste få upp kommentarsnacket. Alla ni som kollar, skriv i kommentarerna, vad fan. Det är det jag ber av er. Jag ber att ni skriver kommentarer. Det var någonting jag tänkte på. Jo, och jag sa det här i förra videoklippet. Följ mig på Twitter, vad fan. Jag behöver mer följare på Twitter, så följ mig på Twitter. Youtube-videoklipp kommer ut där och när jag livestreamar kommer upp där. Och någon gång ibland skriver jag väl, men det är inte så ofta. Men följ mig på Twitter i alla fall. Det står i beskrivningen i videoklippet längst ner. Så det är bara kolla där så ser ni min Twitter. Jag tror min Facebook finns med där också. Det är fint. Det är fint. Jag tycker det är riktigt fint. Men, och just det. Vi ska till uppdraget. Ja. Håller på att glömma dig. Är ni också så här hungriga? Jag är jävligt hungrig. Jag har inte ätit någon mat. Men jag ska äta mat snart. Åh jävlar. Oh, där kommer himmelen. Oh. Han bor jag. Åh jävlar, men grinden var ju inte ens där. Vad fan. Ja. Då var vi hemma igen då. Nice. Jag måste uppgradera min bil och sånt kommer på. Fast det kanske jag ska göra när jag får lite mer pengar. Men ja. Åh fy fan, gott med chips. Your linear entertainment, go watch porn, just go away. Shit. Fuck you! What the shit. Fuck? Rage some fun. I can't believe you did that! That's my TV! You don't talk to me like that! I can't believe you! Mom was right about you! You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole! Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want, to be hit by your son? Yeah! No! I just... I want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. Just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine. Let's go on a fucking bike ride. Fuck me. A bike ride along the street. Ja, då går vi och cyklar då. Okay, Dad. I got just the thing to show you. Go to the bike rentals stand. This day was going in so bilen, well until jävel. You showed up. You know that? Ja, bilen, alltså den ser så vanlig ut. Vi ska fan uppgradera min bil. Bara för att den blir riktigt nice. I'm going gray.
Kommer vi åka runt med den här bilen, fast snyggare. Och jag vill hitta en Audi R8, vill jag ställa den i mitt garage. Eftersom, som jag sa i det första videoklippet, så sa jag att min favoritbil i verkligheten är Audi R8. Jag skulle verkligen vilja köra en Audi R8 eller någonting sånt. Min farsa skulle ha en Audi R8 eller någonting sånt. Skulle vara riktigt nice, men nu är det inte så. Och jag tycker den är allmänt snygg och ja, den är bara nice tycker jag. Och då körde jag precis förbi en Audi R8. Ja. Det var en till Audi R8. Ja, bara för det ska vi ta den där Audi R8. Bara för att den är snygg, fast jag gillar inte så mycket att den är cab. Jag gillar mer en vanlig Audi R8 utan cab. Skulle vara så mycket coolare. Yeah. Audi R8. Typ emellan så. Hey, I never said you had learning difficulties, Jim. Whoa. Well, I do, and you never cared. I just said that Dr. Freelander thought that maybe you had problems. Oh, jävlar. Maybe you had problems relating to people. Relate to my asshole, man. Just det, han röker på en sån, jag glömt det. Han röker på som fan. Som fan. Here we are, the bike rental. Please don't shoot the bike rental guy out of like force of habit. Ska jag skjuta han bara för? Vad fan sa så där? Hey you. Two bikes. Take your pick. Åh, jag tänker ta den här. If I make it to the end of the BMX. Oh, what the? Ofta den var så billig, $20 kostar den. Men vad som händer om jag cyklar för honom och typ ifrån honom. Jag cyklar från min son. Ja, man kan hoppa så här. Åh, jävlar. Ah, jag pekar, fuck you. Kolla. Sen att jag pekar, fuck you. Jag lärde mig det precis igår, tror jag. Det är så jävla nice. Det gillar jag, att de har lagt till det, att man kan peka, fuck you. Okej, kan det gå lite fortare, tack. Skulle vara nice att ha en bil här ändå. Alltså, jag tycker det var roligare på San Andreas att cykla. Det var en helt annan grej, det var då cykling kom till. Då vill man verkligen cykla, för det var på något sätt roligare, jag vet inte varför. Jag tror det till och med gick fortare att cykla på det. Men ja. Det här spelet är så grymt mycket bättre i alla fall. Peka, fuck you. Jag menar, fortare. Åh. Spacka everybody. Looks like you're buying your own TV. You know, this is real nice, Dad. Bonding. Good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You
fuck. Hoppa. Woo! Nu ska vi till den där båten och ha lite roligt. Ja, det ska vi nu. Bros, vi kanske bara ska köpa ett uppdrag. Sen kanske vi ska göra något annat. Typ uppgradera bil eller köpa någon vapen. Ja, jag har bara en pistol som vapen så. Oh, jävlar. Shit, jag glömde bort att man behöver luft. Oh, ja. Ja, jag tror det var en haj där ute. Men, alltså ibland vill jag bara typ skippa igenom den här simningen. Vissa saker är så jävla onödiga, typ simning, cykling, att man bara kan skippa igenom det. Så jävla tråkigt är det. Men. Ibland kan inte livet vara helt roligt. Ibland måste man ha lite tråkiga stunder också. Och steg upp för stegen också. Take you out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was what? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome? Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey. No. Hey, shit, ain't cool, Daddy. Man. What are you doing? Hey. Fuck, man. I like that. What's the problem? You're such a jerk. Come on. Dad, you dumbass, these guys are serious! Yeah, well, so am I. You wanted to see to my fucking boat! Oh, motherfuckers! Get on, now! I'm about to skin you alive! God damn it! Go! OMG, they're coming! Go into that outlet! F off or my dad will, like, cap one of your asses! Men va? Pricken han nästan. Daddy, you just killed him! Hey, don't worry. It's amazing what modern medicine can do. Så, då behöver vi inte åka in i den där tunneln, tror jag. You killed them! Oh my god, this isn't happening! Just calm down. I did what I had to do. Let me take you back to your brother. Let me take you back to your brother. I see that traitor! Jimmy! Jimmy! You! You fucking asshole! He's the fucking asshole, okay? Jimmy. He smashed my TV and he took me to the beach. The beach with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Alltså, han skott håll också. Bara, men nej, jag mår bra. Jag har bara skott i nästan halsen. Daddy's little girl. Ja. Synd om henne. Nej, det kanske kommer ett uppdrag direkt efter. Eller? Eller så röker han bara för att. Ja, det gjorde han nog. Oh. Men jag tänkte dra typ fixa så här lite små grejer. Typ som vi åker till Emanation. Vad ligger den närmast då? Det är den. Då drar vi dit och köper lite vapen och grejer. Det är nice. Så får vi se om vi uppgraderar min bil. Jag vet inte om jag har så mycket pengar eller. Nej, $7,000. Jag har inte så mycket pengar. Så, vi får se. Kan vi inte köpa något här? Nej. Förlåt, jag är så jävla trött. No.
Fan, varför blir jag alltid extra trött när jag spelar in videoklipp? Det är ganska sjukt. Men. Det är roligt att hoppa över honom. Finns det någon bra bil man kan ta här? Polisbil. Vågar man ta den eller? Don't touch me! Oh, you don't have to call to tell me that. Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Yeah, but see, if I help you out, you're never gonna learn. Screw you, Michael! The lawyer's fees are coming out of your account. Oh, det är åtta. Oh yeah. Jag stör en polisbil bredvid typ. Står jag här och tutar lite. Vem fan? Who's this? It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work. And I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I? Men jag lägger på, jag orkar inte prata med den här killen. Oj, det fanns inte så mycket att välja på dem, men finns en del. Extended clip, grip, flashlight, scope, ingen suppressor tror jag. Ska vi ha platinum. Och så handlar vi ganska mycket. Sen ska man köpa lite SMG-skott och grejs. Extended mag, flashlight, scope. Fan, inte råd du. Har du ens råd med platinum? Nej, det har jag inte. Jag ska köpa lite ammo till allt. Best time to make weaponry decisions. Fan, billigt det är med ammo ändå. Så, nu har jag typ inga pengar kvar. Köpte allt för lite ammo och vapen på ammunition. Men bros, ja, jag tänkte åka och spara nu. Jag har kört en liten stund. Jag hade ingen riktig lust att köra två uppdrag, så jag hoppas det här duger för er. Jag ska ställa in den här Audi R8 i mitt garage förresten, för jag vill ha en Audi R8 i min garage. Jag älskar Audi R8 som jag sa. Men ja, vi ses i nästa videoklipp. Glöm inte att gilla, såklart gilla. Kommentera som fan, dela om ni nu vill det. Men ändå roligt om ni delar, visar för era vänner liksom. Och såklart, subscriba ni som inte har gjort det än. Jag är snart 500 subscribers, inte så jävla mycket. Men ibland går mitt YouTube-konto upp. Och då får jag jättemycket subscribers. Och ibland går det lite så där, då får jag inte jättemycket. Men det skulle vara roligt om ni kunde subscriba. Jag blir jävligt glad för det. Jag har snart 500 som jag sa. Och när jag får 500 ska jag göra en specialvideo. Jag vet fortfarande inte vad det ska göra, men det blir en specialvideo. Så jag tänkte inte säga så mycket mer. Så vi ses i nästa videoklipp. Och det var riktigt roligt, bros. Och